Jag är inte bara dramatiker och dramaturg. Jag är inte bara ordförande för Riksteatern Skåne. Jag är inte bara kassör i Riksteaterföreningen Karin i Norrköping. Jag är inte bara pressansvarig. Jag är även mamma. Jag är även mamma. Jag är även mamma. Jag är även mamma. Jag är inte bara receptionist. Jag är inte bara maskör. Jag sitter inte bara med i Riksteaterns nationella styrelse. Jag är inte bara turnéledare. Jag är inte bara producent. I am not only the artistic director for Riksteaterns Tystteater. Jag är inte bara rekvisitör, jag är även mamma. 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 I am also a mamma.